11. I dag skal vi lese oss om at räknat från 1 till 20 på kinesiska. Vi börjar nu. I, R, San, Si, O, Li, O, Chi. Den. I, I ett. R I två. San I tre. Jag ska bara läkna ut. En. Si I fyra. O I fem. Leo I sex. Chi är 20. Mm. Tack så mycket.